ska vi se. 2017, ett par ord. Ja, som ni vet så var 2017 ett förändringens år då det skedde en konsolidering för fingeravtryckssensorer och framförallt då till smartphone-marknaden. Och marknaden kom att domineras av ett fåtal aktörer. Och det är bara att acceptera som det var. Vi tillsammans med våra kunder tog inte de antalet affärer som vi hade förväntat oss. Vi avyttrade också Mobile Smart Card Solutions eftersom det är en helt annan verksamhet än fingeravtryck. Så nu är vi idag ett renodlat programvarubolag. Vi förvärvade NextID Biometrics som har liveness-produkter och är väldigt duktiga på att avgöra om fingeravtryck eller för den sakens skull andra biometriska metoder är om det är falska fingrar eller falska saker som man försöker identifiera sig med. Vi positionerade oss väl på marknaden för mobiltelefoner, biometriska kort och nya applikationsområden. Och det var ju det då som blev fokus när det stod klart här att på hösten att det inte gick riktigt som vi hade hoppats. Vad kan vi då säga om Q1 då? Ja, vi fortsätter våra satsningar på nya teknikområden. Och vi har gjort framsteg på mobilmarknaden inom high-end och low-end-segmentet. Jag återkommer till dem om en liten stund. Vi hade exempel på bra affärer som vunnits där. Jag särskilt vill framhålla Huawei Honor 10 som är den första optiska sensorn under glas. Eller fel, ultraljudsensor under glas som Qualcomm har vunnit. Och det gjorde de tillsammans med oss och i en Huawei-telefon. Och sen hade vi i andra änden i låg prissegmentet Huawei Sony Xperia L2. Visa genomförde sitt första pilotprojekt i USA för smarta kort, smarta betalkort. Och där var vi med, var vår programvara som gick i det kortet. Och vi har fördjupat samarbete med KNAI och KNAI är en koreansk systemintegratör. Jag kommer att prata lite mer om kort sen, för att ett sånt här litet kort som vi kallar för smarta kort är mycket mer avancerat än man tror när man står i kön och böjer fram och tillbaka. Så att summera då, vi Q1 här då så ökade vi omsättningen till 18,2. Vi går fortfarande med förlust men vi minskar gapet och vi hade ett negativt kassaflöde men vi har vid kvartalets utgång över 100 miljoner i kassan. Så det gör att vi kan fortsätta investera i de områden som vi anser att vi behöver investera i. Och här ser vi då hur kurvorna ser ut. Q2, vinstvarning och nu är vi på väg åt något håll. Då ska jag prata lite mer om marknaden. Hur vi ser på marknaden och vad vi gör på marknaden. Vi fokuserar på fyra olika områden. Det ena är high-end smartphones. Och där är Huawei Honor 10 ett exempel på en sådan affär. Vi fokuserar på low-end-segmentet där det fortfarande är kapacitiva sensorer. Vi fokuserar på smarta kort och sen nya applikationer som är lite luddigare i kanten. Den här grafen försöker vi beskriva hur marknadsutvecklingen ser ut och ta nu inte den här som någon finansiell sanning eller att det är så här det ser ut eller att det här är exakt och absolut. Det här är ett försök att åskådliggöra grafiskt vad det är som händer på marknaden. Fingeravtrycksmarknaden satte fart 2014 och det var ju med att Apple lanserade sin första telefon med fingeravtryck. Och då var det kapacitiva sensorer. Och den har sedan varit kapacitiva sensorer, men någonstans så når den här high-end marknaden sin peak när det gäller kapacitiva sensorer. Därför att vad som kommer nu i high-end segmentet är under display. Och det som driver det är att
konsumenterna, användarna, vill ha telefoner där hela framsidan är en skärm. Alltså det finns inga kanter på den, alltså hela skärmen utnyttjas. Man tycker det är praktiskt, man tycker det är snyggt och det ger ju en större skärm. Om man nu ska ha en sån här heltäckande skärm, då blir det väldigt stökigt om man ska ha en kapacitiv sensor. En kapacitiv sensor klarar inte hur mycket glas som helst, då måste man göra en urgröpning, det blir ett svagare glas och man kan inte lägga fingret riktigt var man vill. Så att lösningen på det då, det är att ha en optisk eller en ultraljudssensor, för de fungerar bättre under glaset. Och sen finns det en annan drivfaktor, och det är att induktionsladdning kommer ju mer och mer. Och har man induktionsladdning så måste man ha baksidan utav glas. Och vill man ha en sensor på en baksida utav glas så fungerar ju inte kapacitiva där heller, utan även där måste man då ha ultraljud eller en optisk sensor. Och den börjar, ja, fel knapp. Den börjar nu, och Huawei Honor 10 är ett exempel på en ultraljudsensor från Qualcomm där vi var med. Sen har vi även sett lanseringar utav Vivo framförallt, som då har haft optiska sensorer. Och där är vi inte med. I år kommer nu också då, det som har hänt nu då, det är att de här kapacitiva sensorerna, det har varit en dramatisk prispress på dem. Så där är vi nere i riktigt låga priser, vilket gör att det finns ekonomiskt utrymme för att få med en kapacitiv fingeravtryckssensor också i en lågpristelefon. Och det gör att nu ser vi hur även lågpristelefoner börjar få kapacitiva fingeravtryckssensorer. Det är den här grå grafen. Någonstans här framme så kommer sensorerna att flytta in i skärmen precis på samma sätt som touch har flyttat in i skärmen. När det sker vet jag inte, men om 2, 3, 4 år kanske, någonting sånt där. Det här innebär då att totalt sett så tror vi tillsammans med bedömarna på marknaden att den totala marknaden i termer utav antalet skeppade sensorer kommer fortfarande att öka. Och analytikerna verkar ha någon form av samsyn att det kommer att vara ungefär 900 miljoner skeppade i år. Vi får väl se vad det blir. Vad som är viktigast då när man tittar på det här Mobile High-end, det är att det här öppnar upp för helt nya aktörer. Och det är inte alls de gamla aktörerna som är verksamma nu, utan det är spelare typ Qualcomm och andra som nu går in med ultraljud och optiska. Så att marknaden här nu ritas om ordentligt. Som ni vet, vår mjukvara, den är teknikneutral och den kan användas optiskt, ultraljud, kapacitiv, spelar ingen roll. Och den kan användas också då alltså under glas. Och vi har ungefär 10 kunder. Jag trycker fel hela tiden. Vi har ungefär 10 kunder som arbetar med optiska och ultraljudssensorer. Och det gör att vi tycker att vi är bra positionerade för det teknikskifte som är på väg. När det gäller low-end så är det samma sak där. Det här blir nu nya aktörer till viss del, tror vi, som kommer att vara på den här marknaden. För att vara på den här marknaden så måste man kunna tillverka otroligt stora volymer till låga marginaler. Det som kommer att dominera i det här lågprissegmentet för smartphone, det är små kapacitiva sensorer. Och vi har ett antal kunder som arbetar just med det här för att kunna ha små kapacitiva sensorer till låga priser och leva på små marginaler.
Och sammanfattningsvis då, vi täcker med våra kunder alla prissegment inom smartphones. När det gäller smarta kort så tror jag att man kanske ska börja med, och nu tänker jag flytta på mig, att bestämma sig för vad ett smart kort är. Och mycket enkelt, smart kort är ett kort där man har litet chip på. Det är alltså en liten dator i den här. Så att den här innehåller faktiskt både en liten processor, den innehåller lite minne, den innehåller antenn, den innehåller lite utav varje. Och allt det här ska drivas av att man antingen stoppar in den i en terminal i butiken eller lägger den mot terminalen för att göra en sån här kontaktlös betalning. Så det är faktiskt en rätt avancerad produkt när man skär upp den. Och det är många inblandade i att få till ett sånt här kort. När man då talar om smarta kort så brukar man säga att det är tre huvudkategorier de används till. Payment, transportation, access. Och det är betalningar som kommer att gå först nu. Och det är där vi ser att det händer saker. Men de kommer också att kunna användas för transporter, access till byggnader. Många företag har ju krav på att man ska ha synliga ID:n och de använder man för att ta sig in på byggnaden. Ibland behöver man komplettera med PIN-koder och annat. Och där kommer det i framtiden även att finnas möjlighet att använda fingeravtryck. Och där kan man då ställa olika biometriska metoder och andra verifieringsmetoder mot varandra för att få den säkerhet som man vill ha. Då kan man ha en säkerhet för att komma in i en kärnkraftsanläggning och en annan säkerhet för att komma in i ett konferensrum här. Det ges ut, tror man, ungefär 9 miljarder smarta kort varje år. Men det är det för alla tre områden. När jag talar om betalning så är det ungefär 3 miljarder kort per år som ges ut. Jag tror inte att alla av dem kommer att ha biometri i sig, men det är den teoretiska adresserbara marknaden. Och det som driver det här är två saker. Det ena, det är bekvämlighet, alltså att ett bra sätt att använda kortet för användaren. Här har jag ett biometriskt kort med vår algoritm i. Och den ligger här, så att när man tar kortet så här och man har en betalningsterminal för kontaktlösa betalningar, så bara lägger man den på och sen är det klart. Det är ingen, man kan bli av med all oro för att någon tar informationen och så vidare, därför att terminalen vet att det är jag som med mitt fingeravtryck som har lagt det här kortet på terminalen. Och det innebär också att man på sikt, hoppas jag, kommer att kunna ta bort den beloppsgräns som finns. Den beloppsgräns som finns idag är i Sverige 200 kronor, internationellt 25 dollar. Men har man då en säker identifiering genom fingeravtryck så hoppas jag att man kommer att lyfta den gränsen eller rent av ta bort den. Det är den ena frågan, bekvämlighet för betalaren. Den andra faktorn som driver, det är ju då naturligtvis att begränsa bedrägerier. Man får en större säkerhet vem det är. För att om man tänker efter när man använder ett kort och använder en PIN-kod, så har man ju egentligen inte en aning om vem det är som slår PIN-koden. Man vet bara det att det var rätt PIN-kod till det kortet, men man vet inte vem det var. Här ges nu en möjlighet att veta vem det var. Och inom den här segmentet nu så är det fler och fler aktörer som börjar engagera sig. Så det är fler och fler i det här komplicerade ekosystemet som gör investeringar för att det här ska bli någonting. Och det pågår flera pilotprojekt. Var finns vi i det här då? Ja, det första är att vi var med i världens faktiskt första kontaktlösa biometriska betalkort från en resebyrå, AirPlus International, och det var Konai som vi talade om tidigare som gjorde det kortet. Och Konai har också gjort det där kortet.
Vi var med i det första pilotprojektet som drevs i USA och det var med Visa och Mountain America Credit Union där man körde skarpt och använde det här för betalningar med ett bra resultat. Och vi samarbetar med flera kunder inom hela ekosystemet inom smarta kort. När det gäller övriga applikationer så ligger de, tror vi, tidsmässigt kanske lite efter smarta kort. Men biometri kommer att mer och mer ersätta lösenord och andra autentiseringsmetoder inom nya användningsområden. Det kommer att vara bilar, wearables, spelkontroller. Och vad det är frågan om här, det är dels att kunna autentisera sig, att det är jag som går in i en bil. Men det kan också vara för att ställa in alla inställningar så att allting är anpassat för mig eller den det nu är som går in. När det gäller wearable så är det för att kunna identifiera sig till exempel vid inpassering, betalningar eller något annat. Spelkontroller är ett annat område där man kan tänka sig att man dels ser till att man får sina inställningar med hjälp av fingeravtryck. Man kanske begränsar sina barn så att de kan faktiskt inte spela vilka spel som helst om man är 7 år. Och man kan också autentisera betalning. Och vi är involverade i ett antal sådana här projekt. Nu gick det för fort där. Jag tänkte att jag skulle visa en liten film som vi har gjort. Och den är en framtidsvision. Så ta inte den här för att det här jobbar vi på, det här har vi på marknaden till hösten. För det har vi inte. Men jag tror att i framtiden så kommer biometri inte att vara något annat än ett användargränssnitt som vi använder för att tala med bilar, identifiera oss, styra stereoanläggningar, styra vårt hem. Vi kommer att använda biometri i alla dess former. Samtidigt kommer det att ge oss en möjlighet att identifiera oss när det behövs. Och den här videon är till för att åskådliggöra hur en sån framtid skulle kunna se ut. Soon, biometrics will be everywhere. And this is just the beginning. Most people with a smartphone already use fingerprint technology for identification. Not just for unlocking their phones, but also for payments. It's easier and more secure than pins and passwords. Fingerprint biometrics is also paving the way for other types of biometrics, such as face, eye, voice, behavioral, or even a combination of these. Biometrics is fast expanding beyond our phones and self-identification, finding its way into our homes, cars, even in what we're wearing, for use in surprising new ways that offer increased personalization, streamlined interactivity, and even greater convenience and security. Precise Biometrics, verified by you.